svagast stöd av tittarna är Sonja. Alla som jag har kommit jättebra överens åker ut. Martin. Denna vecka är det himmel och helvete i huset. Biggie, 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 Biggie brother. Du ska till helvete. Ah! Helvete. Jag vet inte, jag orkar inte. Simma. Martin, hur känns det? Pisse. Det är ingen fara, Sara. Det är ingen fara. Det är bara skråma. Det är inte dumt. Ingen fara. Lugn. Alltså, mitt hjärta. Men jag kan inte ens titta. Nej, men det var inte så farligt hjärtat som det ser ut. Det är bara att jag har problem att se så. Satan, vad jag halkar. Jag har precis somnat i en sjukhjävel. Jag tyckte det var skitskönt att Lola såg så vi kollade på ringen. Jag ramlade, det är vansinne va? Jag vet inte, aj satan vad jag satte mig alltså. Du kan. Och då tänkte du någon gång. Ja, du kan. Ja. Är du rädd? Vill du också? Vill du också i ditt säng? Är du lite rädd? Vadå? Jag är också rädd. Vad? Du får komma till Simme om du är rädd. Ja, det är ingen fara. Lite för att han ramlade och sen så sa vi så Martin och han svarade inte. Jag tänkte att han dör. Ja, det var det jag tänkte också. Jag tror han Simon såg i huvudet. Ja, jag tänkte så. Nu dör jag. Nu, jag kommer aldrig komma igenom det trauma, tänkte jag. Nej, vad ska du? Vad ska du? Vad ska du ta upp? Är du inte? Ska jag hämta någonting till dig? Du kom inte upp där igen, är du? Ja. Jag önskar att det är bättre att gå upp till dig än att gå hem till bankvalvet. Bättre där. Jag är bara stanna så. Du är himmelriket, du. Jävlar! Nej, inte jävlar! Gud! Nej, förlåt! Gud! Kolla! Wow! Oh, wow! Står det där? Ja, det är jävlar. Samla. Oh my god! Oh my god, jag är så lycklig att jag är här. Åh, gud, vad fint! Jag vill bli länge. Du hörde ingenting, ja. Ja, men det här är fantastiskt. Jag är så glad att jag inte åkte ut igår, kan jag säga bara. Mm, jag med. Vad tror du, Peter? De satt våra sopor också. När vi dör. Det är det man får hoppas. Ja, det är klart. Jävligt. Sen om man blir bara lite jord. Kom så vi kan läsa. Det finns ingen mening med det. Tro mig, Peter. Det finns alltid en mening. Oj, Krilovic. Det kan vara ganska mycket regler känns som idag. Mm. Oh. Denna vecka är det himmel och helvete, helvete i huset. I himmelen ska ni den här veckan får chansen att sona era synder och ta emot andliga vägledningar av den allsmäktiga Big Brother-guden genom olika uppdrag. Varje morgon kommer Big Brother-gudens budord att komma in. Detta är tre befallningar som måste följas av alla. Om ni vanhelgar budorden eller
på något sätt trotsar Big Brother-guden riskerar ni att hamna i den fördömda helvetet. Highway to hell. Detta är en ogästvänlig plats man absolut inte vill bli förpassad till. De två som klarar sig kvar längst i himlen kommer att belönas med ett himmelspris i slutet av veckan. Ni ska från och med nu bära de heliga kläderna, Big Brother-guden. Fan vad kul! Wow. Så jävla roligt! Hallå din lilla stjärtgosse! Vad fint din penis ligger där, säger jag. Ja, men är detta verkligen till killar? Skitsamma, det är bara kläder vi har på oss. Jalla. Jalla. Det här var ju jävligt kul. Och jag undrar så mycket vad helvetet är. Ja. Ja, men vadå helvetet? Det där ska alla lustar och sånt här som man... Ja. Ja, hörru du, nu gäller det att tänka på vad man säger. Man startar alltid frasen annars med, åh jäklar. Fan, ska bli kul, fan. Alltså jag tror det kommer bli grymt att vara här inne, man kommer få käk. Alltså, vi stannar här, så, ja. Så länge vi kan. Den som vinner, vinner. Bättre vi stannar här, vi går inte till helvetet. Nej, vet du, i helvetet, vi kommer få äta linser, fattar du? Det kommer vara linssoppa, linssoppa. Vi kommer få äta maskar. Vi får gå efter Katunovic, jag och du. Ja. Vi försöker få ut henne på något sätt. Ah, ja, lätt. Vi kör hela tiden. Ja, vi retar henne. Allt hon säger, vi ska säga tvärtom. Vi snor hennes den här så att hon inte har den på sig. Gömmer den, du vet. Så hon kommer gråta. Lätt, vi ska reta henne, svär. Utan problem. För du vet, jag ska ju just upp på toan. Jag hörde att du var på väg. Alltså, du bara... Så då, när jag gick upp, så hörde jag bara... Bortung! Så jag bara, shit! Lärde mig, Kalle. Åh, helvete. Smaljen och jävels. Alltså, när jag landade tänkte jag... Alltså, satan vad snabbt det gick, tänkte jag. Jag förstod inte. Jag tänkte, vart fan är pojken? Jag hann jävla inte reagera ett skit. Jag missade trappsteget. Så jag vände, jag skulle vända mig så här. Och så är det ingenting. Vroom! Jag bara direkt nära på marken. Så hamnade jag på ryggen. Oh! Tänkte jag, ja, helvete, vad fan hände? Han ramlade igår, Martin. Jag vaknade inte ens. Nej, han vaknade inte, jävla macho man, han tror. För han leker för mycket, det är inte bra. Det såg inte bra ut först, han var helt inkrypt så här. Mm. Han har tur att han inte... Han ska vara glad. Ja. Tack gode Gud att jag fick kvar i huset. Jaha, var det en sån? Katarina sa det, så jag tror på henne. Det är nästan att jag hoppar hon och in i helvetet först. Hon kommer tycka det är mest jobbigt. Jag vill ju in i helvetet. Tjurixen trixen alla. Hallå, hallå. Som du ser sitter två riktiga änglar här. Och nu är det ju så att gör vi fel här ute så kommer vi till helvetet. Åh, vad jag vill till helvetet. Och det stod också att det ska vara dit man inte vill. Och då vill jag ju dit ännu mer. Mm. För att då man får ju plåga sig själv. Men så stod det en liten grej längst ner att man skulle få ett jättefint pris de två som är kvar. Och då kommer den här tävlingen in i mig. Och eller hur? Då vill man ju inte göra fel. Nej, då vill man ju ha priset, va? Så det är klurigt. Jag är lite personlig skruven kan man säga just nu. Det är du jämt. Mm. Nog pratat om det. Katrinovic! Ja, tack! Ja? Du ska till helvetet. Du? Du måste dit. Nej. Du kommer få se. Du ska dit. Det här var inte roligt längre. Ja, tack. Du ska ha de där kläderna. Nej, jag ska ha dem. Jag ska ställa in jag ska lyta. Jag inte fixa in dig dit. Här känner fint. Det är sjukt. Här känner jag att jag kommer sitta en hel del. Jag med, jag ska sitta här. Oh, det är sån här också som de har i Thailand. Oj, oj, oj. Så ska man rita upp en mental bild av något skönt här typ. Mm. Och en flinga Hare Krishna. Hare Krishna. Åh nej, nu fick jag alla Hare Krishna mot mig. Åh. Alltså, kan du berätta lite om Hare Krishna?
Jag vet inte så mycket. Jag vet bara att de har fräcka sånger. De har typ alltid 3-4 fett snygga brudar som är skitsnygga. Vad gjorde du? Katta sjunger flip. Jag får gå upp. Fruktansvärt alltså. Fan vad jag vill vinna detta känner jag nu. Priset känns ju... bra. Himmelspris. Himmelspris. Är det så Katarina? I himlen, man bör inte torka upp efter sig. Men du... Inget dåligt kan hända. Ingenting dåligt hjärtat. Allting är bra. Allt med frid och fröjd. Harmoni i hela själen. Åh, vad skönt. Ja, det är så skönt hjärtat. Nu är jag glad att jag är i himlen. Ja. Samtidigt vill man se lite, vad ondans, vad helvetet är. Ja, men där brinner du, där brinner du upp. Hur känns det att ni ska in till helvetet? Amen. Ni måste dit, så enkelt är det. Jag är inte alls nyfiken. Du kommer gå in, jag kommer göra allt. Samla alla i soffan och läs detta högt. På tavlan kan ni se Big Brothers gudens 3 budord. Detta befallningar som från och med nu måste följas. Ni måste även fysiskt bära med er budorden vart ni än går. Varje kväll lämnas budorden in i bikten på Big Brother-gudens uppmaning. Budorden gäller och måste följas så länge som tavlan befinner sig i huset. På morgonen kommer in 3 nya budord som ni måste följa. Läs budorden tillsammans 10 gånger högt / Big Brother-guden. Ska vi läsa dem nu på en gång? Läs dem högt, jag kan inte läsa. Okej. Okay. Du ska hylla Big Brother-guden med sång. Du ska icke bruka svordomar. Du ska inleda varje samtal med en kram. Det tyckte vi älskade. Fan, man kan inte sjunga, vad ska man göra? Nej. Ja. Wow, vilket uppdrag! Det här fixar vi. Vi ska ta med oss den. Vart vi än går. Ja, någon måste bära den hela tiden. Jag kan bära den, det är lugnt. Det passar inte dig, jag kan bära den. Peter! Christian! Jag vill bara krama dig. Jag vill prata med dig. Jag tar första passet med budågren. Ja, så. Sara. Gurkan. Kan jag få lite kaffe? Ja, vänta, jag lägger ut. Vill du ha med? Gurkan. Nej, Johan. Gurka! Nu pratar jag med dig för jag kramar dig. Du får inte svära på något språk, du vet. Du måste tänka på det. Okej. Jag har inte svärt något. Simon! Jag tänkte på det när vi ska hylla Big Brothers sång. Ska vi samlas här, Simon, i vardagsrummet då? Vi samlas här, Peter. Detta är Big Brother-guden. Sjung. Big brother. Gurkan! Vad händer? Katarina! Hey, tycker du det är svårt uppdrag? Ja, det är för svårt. Det går inte. Man kan inte hålla sig för det helvete. Tror du att du kommer hamna i det andra, på andra sidan? Den där jävla skiten, självklart. Nummer 2 här, Gurkan. Vad står det? Du ska icke... Ja, men vad fan ska jag göra att du kommer automatiskt? Det går inte att låta bli. Va? Är det så? Det är svårt. Det är svårt. Man måste ta det bara att titta fullaste... på det ser du inte då i fantasy. Ja, du är riktigt jävla helvete själv. Ja, men det är... kommer funka detta. Det är för roligt, jag svär vid Gud. Fattar hur vi ser ut för i helvete. Det blir kul sen när de skickar in lite brännvin också. Tror du det? Nej. I helvetet, ja. Där får du dricka mycket du vill. Ja, hur mycket man vill. Ja, jag tror det. På marken. Mycket lite brukar ha så. Så, och så ber du så. Men du kan inte be med stringtrosor. Madde.
Det finns en ängel som inte förstår att i himlen det kvitt om man går naken, så ska man inte tänka sexuella tankar. Madde silikon. Jag ska gå till Madde och säga att min är större. Vart fan är den? Finns det inte någon mindre? Nu det liknar, liknar lite Sonja. Gurka. Ja. Är det så att du har alltid känt att du är alltså för i fel kropp? Ja, vad ska jag göra? Ja. Titta, de är större än dina. Ja. Jag känner också dina för att du små. Kan fråga. Au! Krille? Gurkan? Anna Nikola Smith, känner du? Va? Va? Känn på dem. Oj, oj, oj. Hur fan ska man ligga så här? Kul att man är här och att man kan vara i himmelriket. Jag ska göra allt för att jag ska inte hamna i helvetet. För jag törs inte. Jag tror det är himla eldigt där och det är fullt med småkryp och ormar och allt sånt läskigt som jag inte tycker om i vanliga fall. Så jag ska göra allt för att tvåan, det är den som jag hade kunnat göra fel på. Och du ska icke bruka svordomar. Oftast brukar jag svära på jugge, det har ni märkt. Så att, det här måste jag vara himla försiktig med. Och följa tvåan, annars hamnar jag någon annanstans. Och jag klär så bra i vit så jag vill inte vara någon annanstans än här inne. Big brother loves me, yes I know. Big brother loves me. Yes, I know, for the Bible, the big brother Bible tells me so. Hallelujah, for the Bible tells me so. Oj! Wow! Ska vi måla? Yes! Shit! Samling! Shit. Samla alla och läs detta högt. Som en del i att bli fria från synd så ska ni utföra ett första himmelska uppdrag. Ni ska avbilda Big Brother-guden i er helt individuella tolkning. Tittarna kommer att avgöra vem av er som målat det vackraste och bästa verket. Det vinnande verket kommer att ikväll tar plats på altaret och blir föremål för er dyrkan resten av veckan. Wow. Big Brother-guden. Va? Länge. Kan du ha den lite? Skämtar du med mig? Bam, bada, bam, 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 ba. Här har ni min avbild av Big Brother-guden. Jag tänkte... Jag döpte tavlan faktiskt till Big Smile. Syns kanske. Så jag körde en liten smile-gubbe med ett öga. Jag försökte avbilda Big Brothers öga som de har i loggan. Så gott det gick. Jag är ganska nöjd faktiskt. Det där på sidan där ska föreställa vingar. För att få lite känsla som att det är något mäktigt. Och sen gjorde den stor. För att Big Brother-guden är stor. Han har svarta vingar för han är ju lite, lite ond eftersom han inte är ständ mot alla. Eftersom han skickar några till helvetet. Men han ler och är glad.
Och jag tänkte väldigt fult. Jag tänkte det här, för han är lite ful. Så, ja. Jag tänker mig så här, Big Brother är som en stor pedagog, en stor gud. Och där, alltså, han strålade en stor kraft av kärlek. Så här kommer de varma färgerna, kärlekens färg. Och sen utmynnar det ut i det blåa. Och sen till slut så sprids det ut i hela universum. Oj. Var du på fyllan? Ja. Så här. Där tror jag att trappan är. Ah. Så när jag trampar här så är det ingenting. Nej. Jag landar här någonstans. Så, precis. Så. Och så trillar jag här. Det var kanten alltså som gjorde honom. Det slog det... här. Den är svullen som fan ju. Där nere. Den. Följden. Ja. Det är värst. Det är jag mest inte här. Ser ju hur svullen du är där. Alltså. Mm. De är från andra sidan. Mm. Jättesvullen där. Mm. Oh. Men vad är det som är svullen? Vad är det? Det är musklerna. Så är det? Ja, jag slutar i musklerna. Det är skönt. Det här är ju Big Brother-guden då, med kronan. Som att han är kungen över allihop i världen. Peace-tecken och så... Han kan göra lite som han vill. Och så sitter han och ser på tv på jorden. Här, och så sen är tvn, det strävar på ett moln och så har han kontroll över allt. Så han styr ju rubbet och så vingarna då. Så, så där blev det. Detta är Big Brother-guden. Sjung. Biggie, brother. Biggie, asså, en jävla dag. Oj, vad glittrigt. Vad man sen ska se det massa. Nu ska till helvete. Asså, måste du. Big Brother. Förlåt. Jag sa inte hela ordet, jag sa halva. Du ska till helvete. Jag sa halva ordet, vet du. Jag älskar dig. Säg hur mycket du vill till Big Brother, du ska till helvete. Du måste se helvetet. Alltså jag känner nu när vi har kramat så vi kan prata med varandra. Jag känner att det finns en ängel här som verkligen vill till helvetet. Ja, jag tror det blir Frida. Ja, jag vet, men alltså, jag tycker att den ängeln provocerar många att säga saker och ting och du vet. Det är en sak om man själv vill till helvete, då får man varsågod espressen. Men ta inte mera flera stycken än bara dig själv. Ja, då kan man faktiskt ta tåg i själv. Ja! Katarina! Nej, vänta, var Katarina? Katarina! Aditya. Jag dör.
håret, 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 så jag. Dra, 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 hon skrämde mig. Dra, dra, så jag. Så. Du ska ingenstans. Krille, dra. Vad riktigt satan. Hon skrämde igen mig. Håret, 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 dra ut håret. Så jag. Hon ska ta ut dem riktigt. Så jag. Du allsmäktige Big Brother. Tack för den underbara dag som denna. Tack för maten, tack för bekantskapen, tack för en underbar, fantastisk dag som jag och Sara brukar uttrycka oss. Men vi här i himmelriket, vi behöver kaffe. Snälla skicka in Skånerost till oss så vore allting så underbart. Tack. Amen. Amen. Bra, fint. Christian. Katarina. Vad, du vill säga någonting? Det var det enda. Okej. Okay. En tjock ängel. Hon svärde. Ja, jag vet. Hon svärde. Du hade rätt, hon svärde. Nej. Ja. Nej, jag skrattar. Nej, du säger bort det. Jag skrattar. Jag bort det betyder att nej, jag sa aldrig det. Det sa jag visst. Din älskade ängel. Min älskade. Jag sa det, jag hette inte Gurka om du inte hamnade i helvete. Det här är Big Brother. Kan Katarina komma till mitten? Oh my god! Oh my god! Oh! Oh! Tack så jättemycket hjärtat! Tack hjärtat! Oh! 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 Tack så mycket! Läs detta högt. Jag hörde din bön. Njut av himmels kaffe. Dra lärdom av att man ber snällt om man önskar något. Kanske ett flak öl eller... Nej, du får ingen öl. Okej, förlåt, jag tar tillbaka det. Lite Coca-Cola, tack. Här. Tack, Big Brother Guden, för att jag får vara här i himmelriket. Amen. Jag är väldigt tacksam för att få vara här i himmelen. Big Brother himmelen här. Och önskar hemskt gärna lite cigaretter. Tack så mycket. Amen. Puss. Jalla. Okej, jag ska gå och lära mig själv. Jag ska komma på hel. Jag ska lära dig, Gurka. Simon, kom sen här. Jag kunde drunkna i en vattenpöl. Sara.
Det här kommer bli kul. Hur ska vi någonstans? Vi ska gå ut och kolla hur det ser ut. Så... Kan man få stå kvar på insidan? Ja, tycker det är kallt? Ja, fast det... Nu ska vi be först då. Kan jag få se när du simmar? Nej, jag dricker aldrig bort med det. Simmar. Jag går av. Jag trappar lite. Martin, snälla, kan du inte bara visa en liten teknik hur det ser ut i luften? Gurkan, kan du inte ha bröstsim så? Ja, men titta, jag sjunker ner. Nej, ja, men du använder ben också. Hur då? Ut i huvud. Vad kriver du med mig? Vad gör du då? Men titta, du måste kunna simma så. Titta. Så. Ja. Ja. Mina fötter då? Ja, benen så här. Så. Och så tryck så. Med båda. Så. Som en groda. Alltså imorgon så ska vi ha simlektion. Du och jag, Gurkan. Jag ska läcka lite. Ja. Samling. Samla alla och läs detta högt. Ah, jag vill inte ha mer. Nej, tyst nu. Tittarna har avgjort vem som har gjort den bästa tolkningen av hur Big Brother-guden ser ut. Vinnaren säkrar sin plats i himmelriket även imorgon. Och får i uppgift att välja ut 2 stycken syndare som har vanhelgat och missbrukat budorden. Dessa 2 kommer att förpassas till helvetet. Vinnaren är... Krille! Det är din Krille. Ja! Krillevich! Jag får basera mitt val på lite retkänsla, tror jag. Så att den första som måste gå in till helvetet... Katarina! Den andra, kan ni alla gissa vem det är? Det är Gunnarsson. För han har inte kramat, så han har pratat väldigt mycket och svärt på olika språk. Och inte följt svurigt, på... Svurigt heter det. Svurigt. Din dumma olika... idiot. Du kan... Jag ska ändå till helvete, jag får ingen roll. Jävla unge jävel! Du ska se! Åh! Christian. Förrädare, Judas! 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 Jag svär, jag kommer dö där inne, jag kommer dö! Det är svart. Oh my god, oh my god, oh my god. Ah, mamma! Alltså det här är inte bra för min själ. Det är inte min. Ja, men gå in då, ge bort det. Jävla unge jävel. Oh my god, oh my god. Ja, men det här är så... Allahu akbar. Ah, jag tycker inte att jag kommer aldrig kunna sova här. Alltså helt ärligt, skämtar ni med mig nu? Läs detta högt. Det här. Välkommen till helvete. Två Balkan i helvete. Va? Jag får läsa jävla idiotjävel. Under all tid här ska ni hela tiden bära de mörka kläderna. Djävulshornen, vingarna och djävulsgavel. Alltså skämtar du med mig? Jag tar inte på mig sånt. Krille. Simon. Vad är så grymt nyfiken då? Hur är det där inne? Och... Ja. Jag såg ju, det var ju en massa grejer där. Det var en sån träjord. Var det det? Mm, svart. Skepp med trä. Röd trähuvud. En trähuvud. Som jävuls. Okej, jag chillar. Men det här var lite mysigt ju. Ja, skämtar du dum? De kommer sätta på... Din jävla Johan. De kommer sätta på tv sen. Sluta, sluta. Vi får se vem som ska... Vi måste ta på oss. Vi måste ta på oss, kolla. Himlen. Resan blev kort.
Hon har inte mått så bra som hon gjorde när hon insåg veckans uppdrag. Hon har aldrig mått så dåligt som när hon insåg att hon skulle hamna i helvetet. För annars det känns väldigt skönt att bli så här ren i kroppen. Jag fick nästan eksem. Jag fick ebola-eksem fick jag när jag levde ihop med djävulen Katarina och den stora satan Gurkan. Må helvetet ta dem. Säkerhetstrosorna. Nej, men jag har hipsters. Ja. Tack så mycket. Ja. Så ni belönar detta beteende att vi får lägga cirka 10? Ja då. Gillar vi. I himlen så måste man sova ut länge. Det är viktigt. I helvetet har de räcka bajsar fest. Det är så man säger. Sova kan man göra när man är död. Nu är vi i himlen. Nu ska man tydligen sova. Ja, kom din namn nu. Visst att du satt oss här. Sin dödale. Allting är svart. Allt. Det var en grej som är vid dödskalle. Dödskalle? Allting är svart. Uff, vad det luktar. Jag heter inte Gurka om du inte och du inte och jag kommer in i helvetet. Nej. Ja, men nu får du din helvete. Du. Vad härligt. Mysigt. Sätt på tvn. Jag svär, jag trodde det var inte han. Jag tror det var Big Brother som skulle välja. But have no fear, my friend. I know we'll meet again. And heaven's gate just smiling and you say I'm sleeping with angels. Talk like an angel. Talk like an angel. But I got mine. You're the devil in the sky. Oh yes, you are a devil in the skies. Oh! Ah! Ah! Hey! Kolla den böjde sig, den tog åt det sin mjuta, linje. Det är så du ska skrika helvetet. Välkommen till helvetet. Nattvakt.
du vakna? Jag är vaken. Nej, nej, hon kan nog. Nej, nej. Nej, vakna. Ja, jag vaknar. Hallå. Jag vaknar. Du kommer inte att få sova. Jag kan inte sova. Jag kan inte äta nu. Jag är inte hungrig alls. Men du ska inte äta. Nej, titta när jag äter. Ja, du kan titta när du äter. Ach, Krille, ach. Jag bor till Krille. Ja, jag sa till dig. Det är många takluckor. Jag svär, det kommer ramla sig ormar och skit. Någon kommer ramla ner. Ja, men då får de ramla. De bara är det dumma huvud om man får ramla? Nej, dumma jävel. Jag bara för att du själv häxa. Kommer en riktig häxa, jag svär. Nej, men det är det inget farligt. Ät sånt, så ät så du blir mätt så du kan sova. Johan, jag är inte ens hungrig. Hur ska jag kunna sova? Ja, men... Det är så här svart. Jag måste sova. Men jag kommer inte hit och sova. Ja, men det är kväll i pissat i matterna. Ge bort det. Jag har inte kommit hit för att sova. Bara för att han inte själv kan somna. Ge bort. Johan, i helvete, man sover inte. Man brinner 24 timmar. Nu har ju vi en sen kvällsbik, Peter. Ja, vi är uppe själv och håller på. Vi är lite på... Vi är uppe när alla ligger och sover. Ja. Alla har gått lagt. Gurkan och Katarina är i helvetet. Otroligt komiskt tycker vi. Resten, Nikolas, tidigt drar. Det var inte så mycket som hände direkt. Det var en gång för länge, länge sedan. Ett man. Man som vandrade mellan långt in i skogen. Långt, långt in i skogen. Okej, okay, vad gjorde han? Han letade och letade efter sin fru som försvann för... du kom precis bredvid mig att fisa. Du är sjuk, jag sa på grund. Sen då? Ja. Uppdraget startar om 10 minuter. Men fy helvete. Alltså, det är lite ont i tutten att springa där. Ni ska utsätta himmelen för ett djävulskap som ni själva hittat på. Oh Lord, won't you buy me a Mercedes-Benz?